Şey bu Dromin kebap rolü. Salgi. Went a wow. Wah. Wah. What the? Whoa, what? That. Adam. Vad säger? Vad säger du? Det är haram. Ska jag ha en kebabrulle? Du ska inte dra i den. Jag ska gå och dra i min kebabrulle. Det säger jag inte. Jo, du sa. Jag ska gå och dra en kebabrulle. Nej, jag ska dra min kebabrulle. Nej, jag sa en. Nej, okay, nej. Drop it. What's going on, guys? It's your boy Apple back at it again with another video. And today we're gonna play a cool game. Don't forget to Dr. Banner. Now might be a really good time for you. Smash that like button. Really, nigga. Hit the little bell for new videos and don't forget to subscribe. Jag kommer mot honom. Kommer. Jag är inte att nära. Jag har många fights här nere på. Jag är inte så lite. Bra grej. Nu tar vi Drake. Kajsa. Nice. Jag kan ta... Wow. Där, där så. Nice, guys. Remember me. Remember me. Så ni det där, eller? De gör bär, de gör bär. Jag ska säga att support får aldrig kväll. Jag behöver inte ha kväll. Jag vet att min kväll kommer härifrån. Jag vet inte. Nej, det är ingen bra grej. Han är recall, jag har respawnat. Spring alltid. Jag har respawnat. Hey Kevin, såg du min stil eller? Holy shit! Du bara fjärrar dem med dig nu. Jag går drake, kom inte. Ja, jag kommer. Fick de bär? Så pushar jag bort med dem. De fick inte bär. Jo. Nej, jag stilar. Du stilar den? Såg du min stil eller? Holy shit! Ja. Fan vad dåligt, vi skulle gjort det när jag var spanat. Alright. Shit. Ja. Ska vi kolla hur många views jag har nu då? Jag lovar förlora views nu. Nej, du får mer. Ja, du får mer. Hampus. Ja? Du kommer snart ifatt mig i total views. Ja, det är nice. Okej, okay, nu är det guys. Är ni redo guys? Nu är det... Nu är det dags för case opening. Alright, I'm fucking excited, let's go. Om jag inte får något bra nu, okej. Ultimate skin. Please give me yeah, let's get it. Okej. Okay. Yes! Du får tjej bara. Du kan inte spoila oss. Oh yes, let's go. Du får tjej bara key. Helt nervös. Nej, inte den där bara. Jo, den är ganska bra. Nej. Anton, du var inne på streamen och kolla. Ja, jag är inne på streamen. Tryck då. Varsågod. Vad fick du? Vänta, vad fick du? Jag fick 100 orange sen så jävla LeBlanc skin. Nej, det ser ut som fucking trash. Elias, nu har du content också. How many years have you played WoW for? I've been playing WoW for 10 years. Since I was 8 years old, little bitch ass kid. Elias, nu har du content också. By the way, love you, Steve. Have been here since day one. Kolla här, true fan. Elias, nu har du content också. Kom igen, grabbar! Let's go! Oh my
bracket kör Bing Ford, boys. Let's go, boys. Hey, sätt på in game och muta Discord. Nej, jag är dum i huvudet. Hello, boys. Hello. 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 How are you, my friend? No, okay. We win there, we now. Yes, of course. Hey, dude, where are you from? Okay. Start. Oh, and are you Start, what is start? What do you Oh! Oh! Kevin, jag tror det var dålig idé den här killen, men vi kör. Ja. BBL Beach Boys. Ska se vilka ranker de har då. Guld 5 och guld 3. Ja, alla är guld. Okej. Reckless, it's time to win. They're all in guld 3, man. Hey, guld 5. Easy. Easy, man. Easy. Ja, det är bra early game. Eller hade vi? Nej.